Välkommen till ytterligare en HubSpot-video. Dagens video handlar om Service Hub. Vad är Service Hub? HubSpot började att lansera Marketing Hub för 15 år sedan ungefär, 16 år sedan. Till detta kom Sales Hub som då är det som vissa kallar för CRM-delen, det vill säga driva affärer och pipelines. Sen kom Service Hub. Och sen finns det några hubbar till. Och har ni inte koll på exakt hur HubSpot funkar som plattform så har vi en video där vi pratar om vad HubSpot är. Och där går vi igenom väldigt kort alla delar, alla hubbar i HubSpot. Idag ska vi prata om Customer Service-delen i HubSpot. Det vill säga Zendesk-ersättaren, Intercom-ersättaren. Det som är så häftigt med HubSpot och vi som partner till HubSpot har jobbat i 10 år. Vi har ombordat över 100 kunder i HubSpot och vi har sett både det bästa och det sämsta i HubSpot-världen och även andra världar. Och det är väldigt intressant och galet imponerande tycker vi som partner till HubSpot hur man kan ersätta andra system med vissa delar av HubSpot. Så tänk att ni kör Salesforce för CRM, ni kör Zendesk för support och sen så har ni WordPress till exempel. Ni kan få in alla de tre i HubSpot. Och vi pratar bolag som är ganska stora bolag som kör även hemsidan i HubSpot. Vår största kund som kör CMS, det vill säga hemsidan, omsätter ett par miljarder svenska kronor i ett engelskt bolag och de har sin sajt i HubSpot. Så att det behöver inte vara något litet bolag, det går alldeles utmärkt om man är stor också. Men idag ska vi prata om Service Hub. Så vad är Service Hub? Jo, Service Hub är kundsupport, ärendehantering, ticket, customer success, kan även dra nytta av att använda Service Hubben. I kortet vad det handlar om det är att ge dina kunder bättre service och en bättre kundupplevelse när de behöver hjälp med någonting. Är det så att du är ett SaaS-bolag, alltså Software as a Service, är du ett produktbolag så är det en fantastisk grej att kunna erbjuda detta naturligtvis. Men är du även så att du har ett tjänsteföretag som vi själva på StructSale som är ett tjänsteföretag som hjälper kunder med HubSpot i det här fallet så kan du faktiskt paketera dina tjänster. Vi har en del tjänster som vi har produktifierat som man då kan använda Service Hub för att kommunicera med oss i. Är det så att du har en produkt så kan ju Service Hubben hantera SLAR till exempel. Alltså hur lång tid tar det innan du svarar på ett ärende och en ticket. Så kan det lysa rött och någon kan bli aviserad. Och det kan skapas nya saker per automatik i HubSpot då. Och de saker som ingår i Service Hub. Det är ju bland annat då en kundportal. Alltså en kundportal innebär att kunderna loggar in på ett ställe. Ser sina egna ärenden. De kan svara på sina tickets. De ser vad som är på gång. Vad som är diskuterat i inloggat läge. Som bara de ser det. Det finns en kunskapsbank som ingår i Service Hub. En kunskapsbank som är. Ta de 10 vanligaste frågorna era kunder frågar. När de kommer till er hemsida. Eller när de träffar er. Till och med. Svara på de 10 frågorna på er sajt. Och lägga upp dem i en knowledge base vilket då hjälper kunderna. Med hjälp av en chatbot till exempel eller ett automatiserat mail så kan ni bara skicka dem till en knowledge base där ni svarar på de 10 frågorna. Och säger att hittar du inte svaret på de här 10 frågorna så får du gärna kontakta oss på den här mailadressen. Skapas en ticket i HubSpot och den läggs på den agenten eller den personen som är ansvarig för just den typen av kund. Om det då är regionsbaserat eller affärsområdesbaserat. Om det är ny eller befintlig produkt, vad det nu kan vara. Allt det går att ställa in i HubSpot. Precis som man vill. Och alltså omnichannel messaging. Du kan ta in då tickets och ärenden ifrån en chatbot. Ifrån ett formulär, ifrån en mailadress, ifrån massa olika ställen. Allt samlas i någonting som heter en inbox. Alltså en shared inbox i HubSpot. Där du då alla kommer åt den. Och därifrån kan du sedan allokera den till rätt person för rätt kund. Du kan hantera inkommande samtal via HubSpot. Samtalen spelas in, sparas på kontakten och kunden för att sen kunna följas upp efteråt och ta reda på hur gick samtalet, vad gjorde vi bra, vad gjorde vi dåligt. Du kan skapa en spellista på de här samtalen för att kommande agenter och supportpersonal ska kunna lyssna in på de bästa supportsamtalen för att kunna göra det lika bra nästa gång en kund ringer in. Chattfunktionen pratar vi om och att kunna ringa då, det har vi också varit inne på. Sen kan du naturligtvis dra ut rapporter på alla ärenden och alla tickets och allting sånt som finns. Så att, shared inbox pratade vi om. Den här intelligensen i att rota rätt kund, alltså skicka den i rätt riktning beroende på vad det är för frågor man har och vad man behöver hjälp med, finns naturligtvis. Du har NPS-undersökningar så att vill du kolla om era kunder är nöjda och är ni liksom, är de en detractor, är de en promoter, hela NPS
alltså metodiken finns inbyggd i HubSpot. Så förutom den så kan du också skicka egna undersökningar till kunder. Som till exempel efter en onboarding och efter att de har köpt en produkt. Går det iväg ett automatiserat mejl och får svara på några frågor. Och sen så får ni svaren tillbaka. Ni kan dra ut rapporter på det. Och så kan ni se hur nöjda eller inte nöjda era kunder är. Playbooks, det är egentligen inget mer än en checklista som är väldigt kraftfull. Alltså du har en lista på saker du inte vill missa under ett samtal. Ställ den här frågan, vad svarar de på den? Ställ den här frågan, vad svarar de på den? Om de svarar A så kan du ställa fråga B och så vidare. Så det är tänkt som en checklista som lever i HubSpot som du automatiskt eller manuellt lyfter upp i samband med att du befinner dig i en viss dialog med kunden i en viss fas av den här supportprocessen. Det funkar också i Sales Hub som är CRM-delen som är mer driva affärer och sälja. Där finns också Playbooks. Den funkar på samma sätt. Ja, i korthet är det vad Service Hub handlar om. Så att har du stött på Intercom eller Zendesk eller liknande så ska man säga att Service Hub är vad de är. Men det här är ju då på ett helt annat sätt sammankopplat med resterande hubbar i HubSpot, det vill säga sälj och marknadsföring, till exempel hemsida och de andra hubbarna som finns. Så är du nyfiken? Här är lite priser. Du kan gå in på HubSpots hemsida också, hubspot.com/pricing, så får du alla priserna. Vi brukar säga att är du ute efter automatiseringar, spara tid, jobba smart, då är det minst en professional licens du behöver. Och den börjar på $450 per månad. Då ingår det 5 stycken användare i den licensen. Grymt, tack för att du lyssnade. Passa på att titta på de andra HubSpot-videorna. Och för all del den som heter Varför HubSpot överhuvudtaget. Där jag försökte summera alla hubbarna i en lite kortare video. För att förklara varför många väljer att byta till HubSpot. Och de som har bytt är väldigt få som faktiskt byter till något annat. Tack för att du tittade. Hör av dig om du frågar. Maila, ring mig. Boka möte på mötesbokningslänkar eller via hemsidan, vad det kan vara. Så hoppas jag att vi syns framöver och pratar lite HubSpot.